Ja men otroligt och hjärtligt välkommen ska du vara tillbaka till en ny sån här team of the year vid och nu är det ju som så här va att vi ska ta och testa en spelare som jag sett fram emot så otroligt mycket, kanske näst mest, kanske näst mest och som ni ser i titeln, engolor, jag gud. Han ska vi testa idag, jag hoppas att han är cracked, jag hoppas att han är sjuk och glöm inte prenumerera, gilla och slå på ringklockan för att inte missa en enda video. Vi har snart testat alla timmar of the Year men vi har några kvar, det blir. Här har vi han, jag har precis köpt honom. Jag såg honom i 59 minuten för 3,6 men ungefär från en kvart sen så gick han för 3,5 miljon Men! Jag orkar inte sitta och vänta mer nu utan nu är det dags att spela in denna videon. Engolo, Fresh. Ja, vi får se om hur han spelar, antagligen så är han den bästa mittfältaren på spelet. Förhoppningsvis bättre än Jorginho. Eh, dock är Jorginho väldigt bra på att anfalla. Jag har ju Kantés flashback va, så vi tar och skickar han till klubben. Och där ska vi ha en engel och Cantier. Som ni ser, nu har vi, vad har vi? Fem stycken team of the och vi ska ju givetvis köpa en Ronaldo sen va. Vi får se om jag öppnar mer poäng, för jag har inte riktigt råd med Ronaldo. Vi har 4,6 millar i klubben också. Eh, och vi fick ju helt sinnessjuka, och vi packar ju helt sinnessjuka spelare. Och vi packar ju helt sinnesvårt spelar på Johans uh, 24 stream och jag hade så mycket tur och kände så mycket coins så att jag kan ha detta laget, det är otroligt. Tycker jag att vi tar och kollar på detta kortet, väldigt liten är han ju givetvis men om vi bara tar och kollar på det här kortet, alltså, Engolo Kantés Flashback-kort är tillräckligt bra, jag behöver egentligen inte detta team of Det här kortet det gör ju givetvis laget så mycket bättre och han är såklart så mycket bättre än hans Flashback, men hans Flashback är bra nog alltså. 90 i snabbhet, 84 skott, 90 passningar, 91 dribblingar, 96 försvar, det är helt otroligt 90 fysik. Jag kommer ha denna killen till att få med, men han kan göra allt. Han har allting över 90 om du bortser ifrån hans skott som är 84 och det är bra också för en defensiv mitt. Han accelererar 95 acceleration, 86 maxfart. Eh, Hyfsade avs avslut från CDM, skottkraften är bra, bra rörlighet, 99 balans, 99 reaktioner, 91 bollkontroll, 90 dribblingar, 93 kyla. 99 brytningar. Det är givetvis varför, varför det står 96 försvar på kortet, det är ju på grund av att han har 70 nickprecision, vilket inkluderas i den där staten. Men annars har han 99 brytningar, 99 eh, defensivt spelförsvar, 99 tackling och 95 glidtackling. 99 uthållighet och 82 i styrka med 99 aggressivitet, ledarskap som trait och Usch, jag är så sugen. Givetvis, detta är en CDM. Han är ingen Jorginho, han har inte 4star moves och 4star foot. Eh, men det, det, visste vi redan om. Nu hoppar vi in i rivals, eh, elitdivisionen och nu åker vi, det ska bli skoj. Vi ska ha en kemistil och med tanke på att eh, vi vill boosta skottet lite, han får gärna vara lite snabbare, även fast han är så sjukt snabb. Vi sätter en jägare på honom för att hans försvar, fysik och sånt där, det är tillräckligt bra. Vi kör på en jägare. Kante, du ska ta dig förbi Kan du ska ta dig förbi kanté, det gör du inte bror. Kanté, bra pass. Får tillbaks, en snabb kan te. Så Såja. Och kan Åh kanté. Bra kanté, kom igen. Marquinhos, pang. Åh vilken nick, kom igen. Kom igen. Så ja. Oh, han spelar som en CDM och jag försöker verkligen passa han bollen och sånt. Det är svårt i elitdivisionen att bara försöka fokusera och spela med en spelare. Kanté. Finesse Aaaaah! Kanté. Kanté! Kanté! foot Sitter den så sitter den, gör den inte det så. Passning till Pulisic. Vilken pass, kom igen. Ja. Nej, Donnarumma bror. Alltså Donnarumma, jag måste ju göra mig av med han på något sätt asså. Alltså. Vet bara inte vem jag ska spela om jag ska köpa Fandasar eller något Kom igen. Kanté. Är äh, snabb. Anpass. Varför ska han ha sån tur varje gång? Bra Kante, kom igen. Vi kommer inte vinna men vi kan i alla fall göra mål. Kolla! Titta där uppe, jag kan inte! Det är så illigt ju. Ah, hallå! <laughs> jag kan inte! Bra kanter. Åh, oh, Pulisic! Ja, oh, det tar hundra år. på sättet han vänder alltså. Där ja. Och så åker vi kanter. Pulisic har inte varit bra, men Kanté tar en löpning och han är quick. det, det känns inte som Kanté. Ah, så lite mer kraft på den. Kanté där. Kanté. Bra oh, till Pulisic. Nej, Pulisic håller inte längre, så jag till fan. Oh. Kanté. Framåt nu. Till dina Natale, Hoppa. Kant. Snyggt. Har vi den? Ja, ah, det där är fint. Bra! Wow. Alltså, det känns inte som Kanté, det kan jag säga. Det jag störde mig allra mest med Kantés flashback -kort är att han är väldigt dålig på att passa. Med 90 passningar på hans Tim of the Yard-kort, det skadar inte alltså. Ay, du, du kan inte börja finta mot Kanté. Ah, han börjar finta i det läget mot Kanté. Det kan du inte göra bror. Bra oh, Kanté, han är där. Det är för Fanna. Pang. Gratis Messi. Gratis Messi. Jag behöver inte Tim med Messi i mitt lag. Jag skojar inte ens. När här killen sätter allt. Ja, där är han igen. Ha <hmelodie> sist igen. Kanté. Spring förbi för Fanna. Där har vi frispark. Jag tror inte Kanté har bra frisparkar. Nej, det har han inte. Så vet du vad, vi tar den med Jorginho bara. Otroligt mål. Ah men, Kanté. Ah, hur satt inte den? Han sätter alla sina frispakar. den var till och med grön. Kan Oh, Ja, Ah, det är mål. Pang. Det är för lätt. Marquinhos och Varandra, de kompletterar varandra. Oj, kom igen Kanté. Nej, det här. Alltså det här Canté-kortet, det blir inget från tillbaks. Ah den är rödtajmad men den sitter, tråkigt. Han ska fira när han ligger under med 4-1, gör så. Kom igen nu Canté. Ah oh, du står inte i vägen för Canté, han gör det! Han sätter inte långskottet men då sätter han returen. Det här känns inte som Kanté. Det här kortet är lika cracked som hans förra Team of the kort alltså. Herre min skapare. Eh, ett mål, en assist, två matcher, men jag kunde på riktigt inte göra något av första matchen. Det var så mycket delay, det gick inte att röra mina spelare. Alltså. Är ni som Benzema, Flashback, det här? Kanté måste få viera tills ut som en pajas i den här matchen, för han har viera. Alltså det här... <laughs> Oj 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 tar han sig förbi. Aj aj aj. Ja, vet vad, där är den. Ja den ska vara där. Den är helt otroligt. Kom igen Kanté. Bra pass. Kanté. Åh. Oh. Kanté. Kanté! Han är där inne han får tillbaks den. Ingen kan hata denna mannen. Ingen. Gör man det då är det något fel på en. Han är där alltså. <laughs> Nej. Jag styr Donnarumma. Alltså, två sekunder innan han skjuter börjar jag styra Donnarumma men han total det alltså. Kan det. Kante. Han är helt glitchad i det hörna Ett 1 halvtid. Vi måste stänga denna matchen asså. Alltså. jag? bra. Håll ifrån. Få tillbaks. Springer vi. Han är förbi. Men nu. Oh han är off. Vilken pass. Ah det är varannan en om. Kantea det är upp till dig nu. Mot där är... Ah, han... Bra te. Kanten är helt öppen. Det ser te. Viker går in. Kanté kommer. Vi får peta. Oj oj oj. Kanté. Ah du får inte missa dina talle. Herregud. Marquinhos gör det. Gör det bara snälla. Snälla det är viktigt. Dina taller. Förlåt. Åh. Oh. Kom igen nu. Åh, det där är underbart! 1-1. Fan, den förtjänar vi alltså. Kanté var riktigt bra. Två mål, en assist. På två matcher. Oj, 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 vilken pass av Kanté. Ja, där är den. Du tar det inte förbi. Det är helt otroligt. Det är inte nog med att han bryter den. Han, han accelererar ifrån som ingen annan också. Ronaldo, är där. Ja, Pulisic också. Ja, det är ett skott. Där ja. Kanté kommer åh, som ett knallskott. Han ja, gör bort sig. Ja, ja, vi gör det i alla fall. Alltså jag förlitar mig så mycket på Kanté. Titta. Jag vill ju ha ett finessmål med han. Ja, han är för stark. Han är helt... FANTASTISK! Jorginho är bra på sitt sätt, men Kantea defensivt och offensivt. Visst, Jorginho är bättre offensivt, men defensivt... Jag vet inte riktigt vad som väger upp, alltså. Det, det går inte. Jag vet inte ens vem Vieira är och jag kommer antagligen aldrig köpa honom. Och ha honom, så vidare om jag inte packar honom, men Kantea, alltså. Bro, kolla det här kortet. Och han var så sjukt bra. Och jag har han som min defensiva. Försökte med några finess. Eh... Det var väl det enda jag inte riktigt kände. Absolut om jag försöker mer och så vidare så kanske han kan göra något skott här och där. Han gör ju mål på sina skott men finess är inte de bästa. 3,6 miljoner, ett fruktansvärt dyrt kort är det ju absolut, men han är överlägset bäst defensivt och alla vet har bra kan Däremot så skulle jag säga, kan T är kan-T, så har du flashback kan-T och du inte har mynten så kan du vara otroligt glad att du gjorde detta kortet. Hans guldkort är också otroligt fint, men jag gillar detta kortet mer. Jag vet inte riktigt vad det är med han, även fast det står 82 i försvar. Eh, så har han ju väldigt, väldigt fina försvarsegenskaper, men eh, jag gillar detta kortet mer än hans guld för att han är lite snabbare och det behövs. Men i alla fall, det var allting för denna videon. Kanté T är väldigt efterfrågad och nu har vi testat honom. Jag älskade honom och eh, jag vet inte, jag har inte riktigt råd med Ronaldo så jag får antagligen sälja honom för att kanske köpa tillbaka honom sen. Men det var allting för denna videon. Glöm inte att prenumerera och gilla och slå på ringklockan för att inte missa en enda video. Nu får ni ha det bäst. Glöm inte att prenumerera och gilla. Puss hej!